Första gången jag träffade honom på den dagen finns filmat, för att han, så fort han såg mig så tog han upp sin telefon, började filma. What up, nephew? Och jag bara, nephew, yes, jag är här. Så hiphop-himlen känns det som, med Uncle Snoop. Tja, mitt namn är Paul Ray och detta är Image Stories. Då börjar vi. Oh wow, okej, okay, yes. Detta är Martin René till vänster, John Alexis till höger, mina boys. Hemma hos John Alexis, det var där vi började göra musik. Hemma studio-vibben, alltså den är classic. Rummet bredvid, där var båset, så vi hade en garderob som var bara helt fylld med så här madrasser som var kantiga. Så det var ändå ganska satsigt, de hade borrat hål i väggen, sladdarna gick igen. Alltså det var official, så där gjorde vi första plattan som heter Make It Moves när jag hette PJ, när jag rappade. Nej, den ska inte komma fram. Vi spelar Guitar Hero som f***. Hade ganska okej skills på Guitar Hero faktiskt. Men jag var inte lika bra som polarna, de var bättre på det. Och sen så skulle jag då alltid bara säga, men jag kan spela gitarr på riktigt. Och de bara, vad drygde. Nej, där har vi Big Snoop alltså. Okej, California Dreamin', musikvideoinspelningen. Snoop kommer in, är på bra humör, skämtar med alla. När man inte filmar så spelar vi soulmusik i bakgrunden och han dansar till den och vibbar. Första gången jag träffar honom på den dagen finns filmat, för att han, så fort han såg mig så tog han upp sin telefon, började filma. What up, nephew? Och jag bara, nephew, yes, jag är här. Så hiphop-himlen känns som, med Uncle Snoop. Och där är Fifth Harmony. Jag var på Europaturné med dem som förband för dem. Sjukligt schyssta tjejer och otroligt härlig publik. Alltså bedövande ljudnivå av skrik. Det var tatueringar har gjorts efter med min handstil. Det var liksom ny nivå av lojal fanbase. Där har vi den! Där har vi tatueringen! Hon hörde av sig och bara, ja men kan du skriva, vilken av dessa raderna tycker du bäst om i din låt? Så tänkte jag, ja men den här är fin. Hon bara, okej, men Paula, du skriver det på en lapp typ och skickar en bild. Jag bara, ja okej, okay, absolut, det kan jag. Och sen så 2 veckor senare så får man den skickad. Jag bara, okej! Okay. Då hade jag kanske ansträngt mig lite mer med att få bokstäverna så bra. Det är sjuk känsla det där. Så kör det Julie. Eller Julie. Så Quincy och jag träffades 2015 första gången. Nej förlåt, 2014, det var när jag var i LA. Han hade hört Good As innan den skulle släppas. Och tyckte den lät superbra och ville träffa mig. Så han bjöd in mig till hans lilla mansion i Bel Air dagen efter. Och vi råkade vara i LA just då. Så bara, har du tid imorgon? Så man bara, ja det har man. Och så var vi hos honom och hängde jag och John flera timmar. Sen dess har han funkat som en mentor i karriären. Så det har varit sjukt häftigt. Oh, är det battle? Det är battle. Okej, okay, det är mot Chrome. Det är nog det mest nerviga man kan utsätta sig för i livet. För att när man uppträder med musik så har du bakgrundsmusik eller du har ett band. Du har någonting att förhålla dig till. Ska du battla så är det helt knäpptyst. Du måste få folk att reagera, annars är det så, vad är det som händer? Det är första gången du kör texten och det är sista gången du kör texten. Så man har lärt sig mycket rent liksom framträdandemässigt från att battla. Make a Frodo joke, I'll show you who's the lord of this ring. Glasögonen, ser du, full circle, borde vara profilbild liksom. Det borde vara albumcover, det borde vara pressbild. Där har vi Paul Ray at his peak, sippar genom sina glasögon. And if love hurts, then hurt me good.